Emma, tar du med dig gänget? Oskar, kom hit! Emily menar jag. Det är bara att gå på. Och du kan försöka ta med honom till sen. Där kan ni vända och komma här åt igen. Då går du på andra sidan och overallen tillbaka. Kom mot mig. Då får du göra precis samma promenad en gång till. Så kan du vända och komma häråt. Och gå på andra sidan overallen. Titta på Skramlet. Gå halva sträckan fram mot Skramlet. Titta på Skramlet. Jättebra, då kan vi römma honom där. Bra, kille! Jättebra! Det är bara att klappa om honom mot de andra. Kan ni komma här? Så, nu ska ni få ta den här lilla promenaden för att vi ska lyfta. Så hela en toppel bara och han får lyfta om han vill där jag får gå i bädd. Sista hand så kommer vi lyfta med. Jag ser till när vi ska vända, så jag bara knappar på. Då kan ni vända och komma häråt igen. Vi gör samma promenad en gång till. Okay. Det är jättebra, det kan vända. Thank you.
sidan, mitt mellan spakarna. Hela vägen fram till det högra spöket. Ställ dig mitt emot spöket, ansikte mot ansikte, nära. Krama oss om. Du kan nu prata med spöket och spöket pratar tillbaks. Du kan locka lite grann på hunden samtidigt. Ropa lite grann på hunden samtidigt som du pratar. Spöket pratar också. Det är jättebra. Kan du plocka av spöket huvan. Går du vidare till nästa spöke.